Glasgow. En mycket intressant final väntar på 200 meter fjärilsim. Den nya stora ungerske stjärnan Krzysztof Milak ska simma på bana 5. Han var inte snabbast i semifinalen, men lita på att det kommer gå undan här i finalen. Han har juniorvärldsrekordet, utmanas främst av landsmannen Thomas Kenderesi. Kanske kan det bli ett danskt brons också. Ja, jag tror ju också att Laszlo Ches Europarekord ligger väldigt löst. Det är ju bara en enda hundradel som skiljer Milaks personbästa till Laszlos Europarekord. Klar för start. Final 200 meter fjärilsim. Milak alltså på den femte banan och den andra ungraren Kenderesi på bana 4. Kenderesi som simmade hem bronsmedaljen på OS i Rio. Men kolla på starten på Krzysztof Milak. Han är ute efter någonting riktigt bra här. Oj, vilken första 50 av Krzysztof Milak. Ja, här går det undan. 24.40. Oj. Är han till och med ute? Nej, vi ska väl inte säga det nästan. Ute efter Michael Phelps världsrekord från Rom 2009. Farten indikerar ett försök. Milak simmar oerhört snabbt här. Han är 18 år gammal och redan nu på väg mot att bli den kanske största stjärnan i internationell simning. Kolla, Milak upp mot 100 meter. 52.76. Oj, här går det. 52.76. Kan han verkligen orka den här farten? Ja, det är ju... Det är faktiskt två tiondelar under världsrekordtempo. Det är inte bara Europarekordet som just nu står i fara. Det är även Michael Phelps världsrekord från 2009. Michael Phelps simmade på 1.51.51 i Rom 2009 på VM. Kan Milak hota det till och med? 1.22.01. Han är ungefär 800 delar bakom Michael Phelps. Och Michael Phelps hade ett bra avslut sista 50, så jag tror inte att han rår på världsrekordet. Men Europarekord lär det bli alla gånger. Han ser ut att trötta lite grann, men titta vilken ledning han har, den här killen. Och vilken presentation han svarar för nu inför den här publiken. Han visar att han är på väg att bli den största stjärnan kanske inom simningen. Tiden stannar på 1.52.79. Då missar han Europarekordet, men han gick ju verkligen för det. Och det blir en ungersk dubbel. Thomas Kenderesi, han är tvåa. Och så italienaren Bordisso som överraskar lite grann från ytterbanan. Han tar bronset och Bromer, han slutar på delad fjärde plats. Han fick nog verkligen känna på den där hårda öppningen sista 50. Jag tyckte även upp mot 180 meter så började han titta sig omkring lite grann också. Så jag tror att han tappade Europarekordet på sin nyfikenhet där. Ja, han är 900 delar över Europarekordet. Och några tillopp funderar lite grann med utgångshastigheten så kommer han slå det rekordet. Och så småningom tror jag även Michael Phelps världsrekord. Det tror jag också, att han kommer vara med och utmana om Michael Phelps världsrekord. Om två år i alla fall. Ja, han är som sagt bara 18 år gammal. Och 20 år då, om två år, OS i Tokyo. Ja, det var mäktiga, framförallt första 100 meter av Milak. Och det är imponerande också att stå hela distansen ut på det här sättet som man gör.